Hallå allesammans och välkomna tillbaka till en helg på Dunderspelar. Välkomna allesammans. Vad har vi här då, Adrian? Ja, det är borgen i Dunderborgen. Det är borgen i Dunderborgen. Det var jag och my main man Kalle som satt och byggde den här i natt. Ja, då kanske folk tänkte, va? Jag har sett alla Dunderborgen avsnitt och jag har inte hört talas om den här Kalle. Vem är Kalle? Ja, vi har en liten videoklipp, en liten videosnutt som kommer förklara vem Kalle är på djupet. Tjena, den här Kalle. Ja, det är det jag säger. Ja, alltså ja. Där har vi det. Ja, vilken människa. Och som ni ser här så, vi märkte igår, ja men det är ett jättestort hål. Varför är det ett stort hål här? Så vi täckte igen det med det vi hade. Mm. Så ska vi demo. Frågan är om det blev, alltså ni tänkte ju så här, vi kan ju inte ha ett hål här. Vi måste ju, det ser ju för taskigt ut med ett hål. Mm. Så ni täppte igen det med dirt. Jag kan säga så här, det blev inte mycket snyggare. Det blev marginellt mycket snyggare. Marginellt mycket alltså, snyggare. Det är ju dirt bara. Ja men här har vi också ascoolt. Kolla här. Dra i spaken på andra sidan av den. Vilken tänker du på? Den här maskinen här? Ja, den här domedagsmaskinen som står här i mitten. Japp. Jag ska bara, vart sitter spakasetan här då? Den sitter där uppe. Här va? Jag drar den. Ja. Där ser vi. Där kommer trapporna upp. Om du drar igen. Mm. Så täcks trapporna för. Ooh, domedagsmaskinen! Redstone! Ni ska få se varför sen. Men vi fortsätter vår lilla demo här. Ni kan se att vi har små rap battle scener här. Som man måste ha. Scener. Ja, det måste man ha i ett slott faktiskt. Eller en borg. Annars blir det liksom att det kommer besökare. De bara, här kan man äta, här kan man liksom gå på toa och göra sina behov. Men vart tusan kan vi rappbattla någonstans? Ja, jag menar det. När jag kom in i Västerås slott för länge sedan så tänkte jag, vart är rap-battle-scenen? Man tänkte och bara, de sa att de hade inte rap-battles på den tiden. Jag bullshit. Och man bara, okej, det kanske de inte hade. Men du, brorsan, det är 2015 nu. Och nu rappbattlar man om allting. Så get with the program. Det gör man faktiskt. Ska vi klättra upp här? Här har vi. Det är inte en dome, men det är en båge kanske över. Kanske. Jävlar vad snyggt det är dock. Jävlar vad snyggt det är. Just så. Just så. Och som du ser så är det facklor här ovanpå. För har man inte facklor här ovanpå spawnar monster här ovanpå, vilket det gör där nere ibland. Och här ovanpå får det inte vara någon monster. Nej, då blir vi ju förbannade. Alltså genuint ledsna, det sårar våra känslor. Ja, då tar vi dem i örat och så går vi ner inuti borgen och kör en rap-battle med dem. Rap-battle med dem. Mm. Vi säger, yo monster, ni är inte som drycken monster. Men ni är odjur. Ja. Och hatar energidryck för övrigt. Jag säger inget om ett visst märke, jag säger bara att energidryck får mig att börja skaka. Andreas här, jag vill inte tala illa om energidrycken monster, men jag hatar all jävla energidryck som någonsin har gjorts. Däribland monster. Jag tycker väldigt illa om energidryck. Ska vi fortsätta ner i underjorden? Ja, jag vill bara, vet vad, jag vill bara testa scenen här. Yeah. Okej, vänta, jag går över på andra sidan. Okej, jag tror inte det är så en rap battle fungerar, att man står på olika sidor. Hej, yo! Men det här är en medeltida rappen. Ja, yo, yo, yo! Yo, du flexar ditt svärd, mannen! Jag flexar mitt svärd för jag är så lärd. Oh, och du jävlar. Är i guld för att du ser ut som en buld på min rumpa. Där har vi en rap battle, jag är asbra på att rappa. Yep. Här har vi, vad är det här, en spak? Nämen, vad är det här, nu kommer man ner i underjorden. Och vi har byggt fett mycket. Och här har vi portalen, den ser lite bättre ut nu faktiskt. Lite mer inbyggd, ja, precis. Jävlar vad snyggt det är. Vad vi har här, nether quartz, soul sand, netherrack, clusten dust. Den här var tom. Den där var tom. Ja, de här två ska också vara tomma, för de satte Kalle dit igår för att det skulle vara symmetriskt. Ja, men det var en fin touch av Karl Pedal. Karl Pedal. Jag tänkte mig att vi fortsätter bara, alltså det här, ja, det här är ju det vi har. Ja, men alltså, ska vi fortsätta bygga någonting? Vad är tanken med det här rummet? Det här rummet? Netherportalen bara, eller ska det vara en... För vi snackade ju förut om att vi ville ha så att tronen, eller kungen åtminstone, skulle ha liksom en getaway istället så att man... skulle kunna smita ner i katakomberna, i korridorerna här nere i underjorden. Ja, det stämmer. Men det här är inte det rummet. Det här är bara den riktiga kungen sitter, Skeletor. Han sitter så här och så har han helvetesportalen. Så han, mjää!
Helvetes som han alltid gör. Man kan aldrig ha för många helvetesportaler. Nej, jag menar det. Dagens sanning. Det var en gång en som sa det. Man kan ha för många helvetesportaler, men dagens sanning är man kan inte ha för många helvetesportaler. Det är sant, det är väldigt sant. Men du tänker att vi ska på något sätt inreda här nere eller fixa till mer här nere? Ja, alltså typ här. Vad är det här för någonting? Det här är ju helt dött. Här skulle vi kunna bygga typ en lunder till. Jag älskar att använda redstone nu bara för att jag var så frustrerad igår. Jag tror jag har en skylt också, så vi skulle kunna sätta den vid helvetes portal. Oj, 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 oj. Och berätta vad så det är. Så vet vad det är. Ja. Oj, oj, oj. Vad är det för någonting? Adrian, vad är det för någonting? Jag ser inte, det står ingenting på skylten. Ja, men det är... för rum. Det spelar ingen roll om det är snyggt. Jarra. Jarra. Så där ska det se ut. Ja. Det fick rum, det fick rum. Det var meant to be. Helvetesportalen. Inga misstag kan ske här om man går ner och bara, "Ah, är det här inte i badrummet?" Nej, det är fucking helvetesportalen. Du kan inte du kan inte ta fel på det där. Ska vi gå igenom och kolla vad som händer om man går in i badrummet? Det kan vi göra. Det är ganska tråkigt för vi vet redan vad som händer. Fuck that shit. Det suger. Jag hatar aldrig... helvetesportalen. Här gör vi så att man går vidare. Oh. Här har vi varit. Just det. Jag och Kalle blockerade bara av det här för det var så jävla fult. Vi orkar inte göra någonting av det. Här, det var ju här vi kom ner förut. Vänta, jag kan... Okej. Okay. Ja, nu ser jag typ vad vi är. Det här är typ golvet. Ja, ja. Det är ju det som är det fina med vår borg. Det är att vi har byggt det uppe på... ja, men stora hål typ. Ja, så men det är lite så här. Tänk dig ett luftslott. Ja. Det här är ett luftslott på marken. Här, jag samlar lite iron nu för jag kan inte låta bli. Jag samlar kol, även fast jag hatar kol. Och nu samlar jag iron, för att iron är coolt. Ja, jag tog Iron lite, Maiden vet ni. Jag tror lite kol jag med. Kol, jag hoppas det var blomkål. Älskar blomkål. Rödkål älskar jag. Det är så 2013. Jag var på ett julbord förra helgen. De hade inte röd kol. Jag blev väldigt besviken. Blev du väldigt besviken? Ja. Alltså, ja. Ja, okay. Alltså det är typ... Det är en av mina absoluta favoriter på julbordet. Det kom igenom en grisman! Va? Du är inte bjud... Va? Du... Hej, det där är mitt guldsvärd! Vad fan? Dö! Det är Adrians guldsvärd! Sådär, ja. Fucking... Vet du vad jag tycker vi gör? Jag tycker vi går igenom och bara läxar upp dem. Jag gillar hur det är, ja men det kan vi absolut göra. Jag gillar hur vi hade en plan i det avsnittet och sen så bara, du, nu pratar vi julbord och dödar zombiegrisar istället. Ja men jag har varit sugen på lite gris. Wow, jävlar, Andreas! Det är saker här! Det är creepers. Akta creepers! Det är allt möjligt här! Det är allt möjligt! Döda allt Adrian, döda allt! Nej! Akta Andreas! Var? De kommer in, grismännen här. Ja, vi måste göra ett final stand här ju. Dö, okay. Dö jävla grisar. Åh, det är för dunderborgen. Jag önskar att jag hade diamantsvärd nu. De är för många. Peppra bara. Slå. Det är lugnt, jag tar dem från sidan för de går mot dig. Nej, det kommer fler. Adrian, jag är rädd. Jag förstår det. Jag är rädd, Adrian. Jag förstår det. Men det är jättebra för de attackerar dig och jag kan få in jättemycket enkla slag på dem. Där, har ni inget bättre? Har ni inget mer att komma med? De har mer att komma med. Adrian, de har mer. De har väldigt mycket mer. Ett guld där, du fick ditt guldsvärd. Ta det där. Ja. Åh, Vad ska ni göra va? Kom era jävla guldsvärd. Jävlar va, där kommer den till. Det kommer fler. Grisvärd, guldsvärd menar jag, gick sönder. Vet du vad? Nej. Ska vi gå tillbaka? Ska vi döda den här grisen? Jävlar, de har inte en chans mot oss. Nej, det har de verkligen inte. Jag är väldigt lite lik kvar, så jag känner mig typ som en actionhjälte i slutet av filmen. Jag ska sätta precis upp... överlevde. Jag ska gå ut och sätta ut en skylt här. Där det står, grisar, beware. Ägda. Ha! Jag måste också sätta ut en fackla här så man ser den. Det är helt rätt att det här. Av dem. Ja. De kommer aldrig glömma det där nu. Ägda. Med litet är också så de vet att det var femåringar som ägde dem. Ja, jag var stressad så jag kunde inte skriva normalt. What the fuck? Jag tror jag stod kvar i... Nej, vänta, jag är tillbaka. Vad fan är spindel här inne? Döda den. Den förtjänar inte att leva. Nej. Jäklar, det där var inte tänkt att det skulle bli någon action eller äventyr i det här avsnittet, men... Nej, det här var tänkt att vara ett tråk- och bokföringsavsnitt. Ja, det skulle vara... Ja, precis. Vi skriver ner siffror på papper och sen så mumlar vi. Det var det vi tänkte göra egentligen. Här har de gjort fel. Oh, här har de. Jag gick Gunn-Britt, titta, de har skrivit 0,95 istället för 0,98. Här gick de på en nit. Åh, skattemannen kommer inte tycka om det här. Nej, skicka över mandelkubben så firar vi med lite mjölk och mandelkubb. Mm.
Jag känner mig att jag är väldigt Stargate-inspirerad just nu när jag såg att det där jäveln kom igenom. Jag vill typ göra någonting såhär sköld som kommer upp framför nu. Ja. Fast inte nu, det tänker jag. Jag och Kalle kommer göra det off-cam tror jag. För men det var besvärligt. Skulle man inte kunna bygga en sarg här? Alltså en knähög sarg så att de inte kan gå igenom bara. Alltså man skulle kunna göra det. Eller så skulle man kunna göra en jävla sköld som bara. Ja, ah, det låter ju coolare när du säger det jag måste vet. Jag säga. Jag vet. Jag tror att det här är det för dagens avsnitt. För att jag tycker att nu måste vi lugna ner oss. Jag har vi tänkte blod på bokföring, det vart äventyr. Ja, jag har blod på mitt guldsvärd. Det var inte jävlar. Planen. Det var inte planen. Men jag tycker det var rätt kul. Det var kul. Jag menar, nu kolla här, nu stänker jag av blodet. Men ja, jag gillar det här avsnittet väldigt mycket. För det var, våran plan föll ihop lite grann. Men det blev för det bättre tycker jag. Det är en massa elackingar här inne. Jävlar, varför förföljer elackingarna oss? Vi går ut. Nej, det regnar, då blir vi blöta. Vi stannar här inne. Nej. Okej. Jag vet inte. Vi syns imorgon i Dunderborgen nästa episode. Jag kom helt av mig där, det är fan elackingar överallt. Då tror jag vi kör ett bokföringsavsnitt imorgon då. Ja, det blir bokföring. Så alla ni som förväntar er ett kul avsnitt imorgon, glöm det. Det kommer bli, eller ja i och för sig, ni kanske tycker om bokföring. Det kommer bli ett askul avsnitt imorgon när vi räknar och gör bankärenden. Ja, så vi syns imorgon allihopa. Toodles! Hejdå!